Edith. Men hej Lukas. Titta vad jag har hittat i krubban då. Och den har jättefint hår. Men vad är det här för någon egentligen? Vet du det? Det vet jag. Det är en ängel. En ängel? Det kan man nästan se, oh. Visst. De fina vita kläderna och håret. Och så. Mm. Men varför ligger den i krubban då? Jo, det är så. Det här är en alldeles särskild ängel. En ängel som heter Gabriel. Och han hade en speciell uppgift. Han berättade för Jesus mamma Maria att Jesus skulle födas. Mm. Kan du tänka dig? Bara berätt, kom han till Maria liksom? Han kom hem till Maria. Oh, men då måste hon ha blivit jätterädd. Ja, det blev hon. Och vad sa hon då? Ja, hon var nog lite osäker. För det ängeln berättade, det var ju att Jesus skulle födas. Mm. Men vet du vem som skulle vara Jesus pappa? Nej. Ja, Gud. Jaha. Det måste hon tyckt vara konstigt. Ja, lite ovanligt va? Mm. Ja, Maria blev nog lite rädd när hon träffade ängeln. Och lite osäker på det här uppdraget som ängeln gav till Maria. Men ängeln försäkrar Maria, lova att Gud kommer vara med. Det här kommer gå bra. Mm. Och då kände sig Maria nog lite mer lugn. Så hon sa ja då? Hon sa ja. Aha. Okej. Okay. Vad spännande. Ja, men då måste man nog vara rädd om den här ängeln. Ja, det tycker jag att du ska vara. Ja, så får vi se vad som händer sen. Ja, hej då! Hej då!